Shit, det funkar. Tjenare noobs och välkomna till Tivan spelar Fortnite på The Nintendo Switch. Wow, cool. Det är helt galet alltså. Jag har... Oh shit, jag har mutat. Nej. Oh nej, jag har på fel skärm. Jag mutade ljudet så jag har inte tv-spelet. Så. Jag har ju typ... Man har ju typ lite för mycket... sladdar och inputs och sånt där alltså. Det man kan säga är ju att gå från i där i. I. Nej. Ja, jag fick min kill. Gud vad man hör fotstegen väl. Nej. Nej! Åh, så han var för bra! Nu sticker vi. Alltså det är lite tråkigt att ni inte ser handkontrollen. Ni kanske tror att jag sitter här och spelar på min dator. Nej, det gör jag inte. Okej, okay, Fortnite. Och jag insåg att min Switch här. Eller vårt Switch då. Mitt och Victorias. Det heter tydligen Victorias Switch-konsol. Snacka om att bli blindsided. Alltså om jag bara... Kunde jag komma topp 10 i en match? Okej, X. Hopp. X. Så. Sprint. You were looking forward. Nu ska vi se. Y. X. Nej. Ja. Man måste trycka... Alltså hur bra är inte de som vinner matcher? Det är en kille här. Jag ska få smaka korv alltså. Snacka om att du ska få smaka. Hur laddar man om? Där! Det var rätt. Okej. Okay. Där vill jag ha. Boom! Headshot! Ja, jag... Så, och där har vi ett assault rifle. Vi tar... Ska vi ta... Ta den här också. Hur är det egentligen om jag vill ändra något då? Minus, nej. Hur är det om jag vill... Ja, det var bara emotes och sånt. Och så då i... Okej! Vi är inne i cirkeln, vi har en kill. Boom! Det här kommer hända grejer alltså. Fortnite. Gillar du Fortnite-tapes eller? Fortnite är riktigt roligt. Okej. Okay. I. Nu söker vi, plockar upp det där. Plockar upp de där. Search chest, fick en challenge. Och där är en sån här blå. Och den skiter jag i. Det är coolare så. Så plockar vi upp dem. Alltså, det borde finnas... Man borde kanske spela en. En turnering. Ja, oh, okej. Okay. För att... eller turnering. En tutorial heter det. För att lära sig handkontrollerna lite bättre. Eller lära sig kontrollerna bara. A, B... Alltså, det är så här... Åh, oh, jag blir arg. Som på Xbox eller på PlayStation är triangel och... Fyrkant. Och X är typ på en helt annan. Men det är bara 36 000 kvar. Det är någon som späckar mig. Alltså. Okej. Okay. Nej. Oh my god. Oh my god. Jag är bäst. När det gäller. Nej, vad ska jag? Nu ska vi inte vara sån. Men jag...
Vi är bäst när det gäller. Vi... Ska vi ta den här? Ja, vi tar den. Den ser bra ut. Okej, då campar vi då. Det är väldigt... Hur crouchar han? Han har också sköld. Uh-oh. Oj. Nej. Chilla. Alltså Call of Duty skillsen, de sitter ju för fasiken i, herregud alltså. Nu ska vi ladda om den där. Nej. Nej, så. Ladda om. Och så ska vi ta och byta. Och den är omladdad. Alltså. Det här är ju sjukt. Jag har 3 kills. Jag är bäst. Men det är, alla kanske frågar sig, är väl frågan. Är Fortnite kul? På Switch. Och jag tror ju att de som har spelat Fortnite redan på andra konsoler, som är bra, som är skillade, alltså de kommer ju tycka... Alltså jag laser. Oh my god alltså. Det här verkar vara en kille i min skill area. Så bättre än så där får de inte vara. Stå still, typ chilla lite. Oh, han hade en Fortnite. Vad säger jag? Han hade en famas, den tar vi. Den tar vi. Okej, 14 kvar. Jag har zonen. Jag ska upp på det här berget och så ska jag chilla alltså. Oh. Åh? Nej. Åh, mitt aimbot här nu. Aim assist. Men det där var för svårt. Det där var alldeles för långt borta alltså. 4 kills. En kill till och jag dödar 5% av servern. En till kill. Där ligger en sån här svamp. Jag ska dricka den. Ska jag ta lite svamp, grabbar? Svamp? Ja, tack. Det är så kul när min kompis sa bara, what are you putting in your mouth? En dildo? Jag bara, you only knew. Oh my god. Vi är bäst när det gäller. Vi är bäst. Varför sjunger den här låten? Den här är ju sämst. Nej, jag ska inte använda, jag ska inte slösa mer av mina skott. Ja. Ja. Bra, Tabes! Du har lärt dig. Det var inte någon här, va? Var stod han vägen? Hello, Mr. Band! Men det är ju sjukt att det ändå så här. Det känns som att det är 60 fps. Är det det? Ja, jag tror det. 60 typ-ish fps. Oh, där är han. Så hade det varit på PC, så jag hade skjutit han typ direkt. Alltså. Okej. Okay. Det gör vi. Vi chillar. Okej. Okay. Hoppas att Carmen har lagt in lite spännande musik och skit i det här. Vi är bäst. När det gäller. Varför sjunger jag låten? Jag tycker inte ens om den där VM-låten. Men det är ju liksom, den är ju catchy. Så jag chillar här. Jag känner mig inte i någon stress av att behöva röra på mig direkt. Men hittills, alltså jag tror att gillar man det på konsol innan, så kommer man gilla det om man har ett Switch som man kanske spelar mycket Mario och sådär.
Jag har ju en bekännelse dock att göra. Att jag aldrig spelade klart. Jag spelade aldrig klart Zelda-spelet. På... För jag tyckte att Breath of the Wild... Alltså, jag har varit uttråkad efter ett tag. Jag vill ha så här, jag vill inte ha open world-spel hela tiden. Åh, du ska gå dit och sen ska du prata med han, kanske. Men annars kan du göra storyn. Och jag tycker det är mycket skönare när det bara är en story. Sen att det finns lite collectibles och lite sån skit. Det är en annan grej, men... Det där att man ska behöva hålla på och typ utforska en egen värld och göra massa egna val. Alltså, jag har inte kvar några egna val. Alltså, det är därför alla genier, typ Steve Jobs och Bill Gates och de har samma så här kläder på sig varje dag. Oh my god. Jag hörde det. Det var ju ett dropp här någonstans. Var är det? Jag dödade 5! Och jag sketan långt då till zonen. Men var är droppet? Var är droppet? Det lät precis som det var så här rakt bakom mig. Vi snackar inte om det här, va? Okej. Okay. Hur det här än går. Okej, okay, vi ska göra så här. A. Nej. Seek. Search, menar jag. Oh my god, guys. Okej, vi byter ut den här mot Y. Nej. Så, nu har vi en granatkastare också. Och nu så måste vi ta oss in i zonen utan att ta livet av oss. Men vad i... Den byggde inte! Den byggde inte! Oh. Fördömt. Okej. Okay. Springer. Sorry, jag ljuder på Discord. Det här var inte bra. Nej, men tyst! Det är telefonen. Okej, okay, telefonen ringer. Polarna frågar vad som är på gång. Dödade han tidigare. Det där ser ut som någon som kan. Det där är någon som kan. Oj. Oh! Det såg precis ut som att det var typ en jätte bakom mig eller någonting. Det är bara de två kvar. Det är bara de två kvar. Oh my god, guys. Nu kör vi. Man kan inte få se mig. För om han var där och titta, alltså jag, det enda sättet jag vinner den här matchen, det är om jag kan låta dem slåss. För jag vill inte vara med. Nu kommer han. Nu. Nu kan ni gå och slåss där, så kommer jag skjuta er när ni är låga. Det blir asgött. Just det, spring bakom. Oj, det här. Alltså, jag har ju ett bra läge här. Oh! Förstår du nu hur rädd han är? Nu är ena låg. Då kanske han kan göra den andra lite låg också. Aj, aj, aj.
Nej! Nej! Isma 414. Han var bra alltså. Jag har aldrig känt mig så här dålig på någonting i hela mitt liv. Han hade bara 5 kills, jag hade 6. Woho! Första gången i mitt liv jag har haft 6. Jag skulle inte ha skjutit på han. Skulle ha låtit dem fightas. Men jag vart för girig. Är Fortnite bra på Switchet? Det är upp till er att bestämma. Är jag bra på Switchet? Absolut inte. Megalutlig, absolut inte alltså. Hoppas ni gillar videon dock. Och så syns vi.